Här ser vi nu skrej, torsk i Mehamn. Jag är precis utanför Nordkinn här och det är helt galet vad torsk det är. Det är alltså 35 meter djupt här och de går alldeles under ytan. Helt galet är det. Och fina bitar, en så här normalvikt 6, 7, 8 kilo. Oj, se, där kommer den. Oj, den är hungrig på jiggen. Helt otroligt.